Okej då. Men jag tror att ifall du är inne på streamen där så hör vi själva liksom. Men nu här så hör vi bara spelet. Fy fan. Nej fan, fy fan. Hålla koll här, det går snabbt. Sorry, men Yoshis. Ska vi säga, Gr4pe har ju den här i fickan vanligtvis, men jag tror fortfarande att Nils har en rätt bra chans att ta det. Ja, så är det inte. Fan, det är en seger jag missar. Kände Gr4pe mot en annan Fox så skulle han liksom... Alltså Gr4pe mot en annan Fox tror jag att han skulle liksom vinna rätt så lätt. Men jag inte... Nils Falco är liksom... Den är lite klatsch och så där är ju också Yoshis story, så det kan ju hända lite vad som helst. Fan vad fort det går. Efter en minut. Nej, de sitter inte och kampar med laser eller någonting. Jävlar. Jag hoppar in på kommentarer. Ja, jag är jättegärna. Ja, visst. Vänta, du kan få ta min plats. Ska jag sitta här? Okej. Min kopp kaffe här. Oj, oj, oj. Micken plockar upp. Vilken bautakopp. Farligt med ben. Så. Jävlar. Jävlar mycket kaffe. Nils i fan. Ja, det är ashögt. Nils. Jag tror han har det här. Eller jag vet inte, det är typ en shine off stage och han död, men... Här händer det grejer. Okay, nu är det första gamet i så. Ja, det är det. Hur blev resultatet i Smash Ultimate? Åh, jävlar! Ballongmannen vann. Jag tänkte att jag skulle betala 3-0. Lite prispengar. Ja. 3-0 vann ballongmannen. Ballongman. Vem kom två då? Ja. Vem kom trea? Det var Haze, va? Ja, det var Haze Smokey. My case. Börja med att betala My case då. Hur många var de? Så jävla. Jag tror Nils han tog första gamen, det är hype. Ja, fy fan. Va? Det gick fort. Ja, det var typ 2 minuter långt. Ska de uppdatera på det? Jag tror det ser ut som jag försöker. Han försöker. 18 gånger 20, det är 360. Faktiskt det. Får just timeballon för 130 spänn. Han kör geja-taggen. Den är ju fin. Man kanske borde bli bra på det där utgörande spelet. Jag är fan av EA. I know the lore. I know the lore. Yeah, loren är fin. Jag tänker inte avslöja den på stream dock. Den är för bläst för att bli avslöjad på stream. Men ja, jag är ju ett större fan av Falco än vad jag är av Fox, men jag gillar att heja på Gr4pe. För Gr4pe är... Alltså, åh jävlar. Den här matchen krossar han ju. My fellow idiot. Jag vet, det är alltid på underlag och Nils har typ på underlag. Ja, han är underlag. Ja, det är han. Nils han inte underlag. Jag tycker att Nils de var jätte back and forth, ja. Men jag tror Gr4pe har vunnit de senaste 10 setsen. Ja. Jädrar. Ja, det är så. Fan rätt bra. Det är lite shine spiken. Jävlar. Är detta en fyrstock? Nej. Detta blir en fyrstock är det fan ganska galet. Det borde inte vara fyrstock. Mellan de här två spelarna liksom. Ja. Åh, snygg shorten. Ja, det är... Ah, nej, det är... Inte, ja. Kanske JV4? Nej. Nej, han kommer att jag tror att Nils vänder det här. Kom igen nu. Oh. Men, nej! Ursäkta. Det händer ju grejer. Kom igen nu, Nils. Ja, Nils är ju fan bra. Reverse. Nej, farligt. Åh, oh, han gör det. Nils är big bra. Ja, Nils är... Nils är fucking bra, ja. Sick. Han är väl femte bäst? Åh! Oh, han är väl femma i... Femma, det tror jag. Ja. Ja. Gött. Battlefield. Det har varit bra om våra spelare var aktiva. Ja, eller? Okej, så Haze får 72 kronor. Yeah. Oh. Oj, oj, oj. Fy fan. Fan, vilket sätt alltså. Ja, börja med jävla
Varenda match har varit så här. Men det är så här, det är att köra spaces. Det går snabbt satan. Ja, eller ibland. Så typ. Ibland. Det beror på vem det är som spelar. Ibland kör de bara lasa hela tiden. Ja. Ja, det är fan inget kul. En hel pizza, man. En pizza, man. Wow. Vi har ingen pizza. Hur går det i bracket? Har du förlorat? No. Du ska komma dit. Nej, jag ska bara ta papper där. Jag kollade upp pizza. Okej, okay, ja. Var det... Ohoho, snyggt! Jävlar! Var kaffet något då? Alltså, Nils är fan... Ja, kaffet var fint, var det? Nice. Nils är ju igång. Satt bra nu med lite kaffe. Ja, Nils är igång på riktigt. Han har fått några riktigt saftiga mord på Fox. Är Gr4pe winners? Jag vet inte. Jag har inte hållit koll på bracket överhuvudtaget. Så jag har ingen aning hur det ser ut. Jag tänker så här, ofta så... Kanske ska dra upp chatten och... Mm. Nej, det är inte... Det är 1-0 till Gr4pe, är det? Nej. Eller? 1-1. Är det 1-1? 1-1. Jädrar. Det har gått så fort bara. Ja, jag har ju missat allting. Jag hoppar in mid-set. Det var 3 stock per match. Just det, du såg det. Nej, vi har inte fått med tittare. Fan vad söd. Fuck. Men vi är tittarna, det är typ vi som sitter med vår telefon. Ja, men det får det vara liksom. Han väntar lite för han tänkte, får vila en stund. Ja. Du gick med på det båda två. Alltså det där är ju typ en... Inte så ovanlig Grand Finals matchup liksom. Vadå då? Nils och Gr4pe. Jo, de här dagarna är det. Alltså den vanligaste vi brukar ha på grund av att spela inte aktivt. Det är ju Gr4pe Shark. Ja. Sen Occasional Jerk också. Ja, men Gr4pe är inte här varje vecka också. Så. Nej, men han är rätt ofta på så. Han ville ha den där upsmashen alltså. Jag kom den. Kolla, det fick han. Det var nära. Så, han hade så nu båda ner på ett stock. Jädrar. Fy fan. Det här gick fort. Ja, jag vill. Springer iväg. Fan, Nils alltså. Oj. Jag är ett fan. Jag är ett fan. Är du ett fan av hans chain grabs? Jag är ett fan. Yes. Det är balla grejer han håller på med. Ska bara se det här. Det är galet sett. Oj. Nej. Nej, okej. Okay. Han fick inte in sin stanky leg. Åh, han bara skulle shina honom. Vilken snubbe. Åh! Åh! Inte det. Åh! Nej! Nej, va? Vad helvete! Åh, fan! Gr4pe! Nils har sugit jävla glirare. Åh, den downer. Tanken var ju helt rätt. Åh, vad saftigt. Åh, vad saftigt. Alltså, det var ändå bra att han gjorde det. Att han försökte. Ja, jag hade ju gått för det 100%. Oh. Och jag hade dött 100% också, så jag bryr mig inte. Men ska man gå för det? Går för det. Det är optimalt. Optimalt att göra downer av banan. Sicka smash, känns det? Optiment. Jag är också ute, så vi är optiment. Ja, okej. Okej. Hade jag inte SD1 på 0 så hade jag tagit game 1. Och sen game 3 var också på väg. Är du ute, Mark? Alltså, vi förlorade. Det här är den första turen. Va? Vad hände? Swedish Magnus. Vad var det han försökte göra? Varför inte spike honom med sin... Där finns en osvensk. Men... Va? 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 Nils! Allting hände alldeles för fort nu. De bara höjde varandra hur fort som helst. Okej. Okej, nu är... Gr4pe av banan. Okej, okej. Nice. Åh, lasermannen. Han bara kastade laserman. Laserstocks. Laserturken. Han behöver dem inte. Jag ska döda hans mamma, hans pappa, hennes familj. jag ska plocka han. Jag kan bara sätta sig på den här fläkten. Men bara fucking shine. Får man inte göra det? Nej, nu är vass. Det finns... Nej, men... Vi plats här. Här på plats. Åh! Scoochies. Sup, kopp. Hur gick brack? You gonna get that money? Get the money! 180 spänn. Vem är det som tjänar så mycket? Mer? Nej. Det är i alla fall ett inledningsspel. Pizza kostar 75 spänn. Det är det man alltid räknar med. Nej. Jo, man räknar alltid att pizza. Inte på pizzabolaget. Alltså jag har neråt pizza. Pizzabolaget. Pizza kostar ju 90. Hur fan? Alltså det här sättet är helt skammer. Ja, det är fint det då. Det är goa spaces här. Oj, Nils! Känns bra. Snygga. Alltså han behöver inte stå på stocken. Han bara...
Vi kan få det här. Det är det handlar om. Man ska bara göra downers av banan. Det är liksom, gör man något annat så spelar man inte Falco. Vad gör du? Ja. Jävlar, han kör! Han gör det. Punish game. Kom igen, game 5. Let's go. Nej. Eller? Oh, det känns. Det här går väldigt... Nej, nu är han sur. Det här har ju gått väldigt... Åh, oh, oh, jävlar! What the fuck? Come on, bro. Come on. Oh. Fan, vad farligt de spelar alltså. Så den sjuka riden med den här. Menar han? Tjena, skiter du? Kom igen, kom igen. Låser! Oh my god, där dog han.